Tja, vi ska konstruera en bisektris. En bisektris är en stråle som delar en vinkel på hälften. Alltså den delar den här vinkeln i två mindre vinklar som är lika stora. Hur gör man? Jo, man utgår från vinkelspetsen. Sätter passarens spets i spetsen. Där. Och så drar man en cirkelbåge. Som skär ena vinkelbenet och andra vinkelbenet. Så flyttar man passaren dit, till skärningspunkten. Drar en ny cirkelbåge och en ny cirkelbåge från den punkten. Med, det var väldigt vad det lossnade idag, med samma radie därifrån. Som därifrån. Och när de skär varandra, det går bisektrisen igenom. Så den börjar i vinkelspetsen och går igenom skärningspunkten. Och nu är de två vinklarna lika. Och detta är en bisektris. Tack för att ni kollade. Hej då!